Då så, Micke här igen. Ska vi se om vi kan komma med lite idéer till morgondagens V75 på Eskilstuna. Finaler är alltid lurigt, det tycker jag. Så min erfarenhet är att antingen så blir det ganska bra utdelning eller så blir det väldigt låg utdelning. Jag tycker sällan att det är mellanomgångar. Det är ju nu man kan få bra betalt på duktiga hästar som är underspelade i förhållande till vad de faktiskt kan. Men vi går väl direkt in på V75-1 här då. Suratseputs favorit, det tycker jag är helt rätt så som den har sett ut. Lever inte spetsa av egen kraft. Kanske blir släppt i ledningen. Jag skulle tro att Prins Alf är kvickast den första biten. Jag tycker faktiskt att Suratseputs kan vara en tänkbar spik här. Distansen, inga problem. Det kanske är ett litet minus att det var rekord senast. En del hästar går ju inte så bra starten efter de har satt rekord. Men jag tycker ju inte att han såg berörd ut av det tempot heller förra starten, även om det visserligen var sprint då. Det är en given tipsetta och som sagt ett tänkbar spik. Emot då? Ja, jag tycker egentligen nyckeln i det här loppet, det är ju faktiskt Ready for More. Jag tycker ju att man kan tycka att han skulle ha hållit bättre förra starten. Den där nollan på Boden var ju inte så snygg, men han har varit borta länge. Behövde ju definitivt loppet i kroppen. Frågan är hur mycket han går framåt med det loppet. Jag tycker nog egentligen att han borde behöva ett till i alla fall för att kunna slå en sån som Suratseputs i den formen som den befinner sig i nu. Det är ju en av de främsta anledningarna till att jag tycker man kan spika Suratseputs, att bästa hästen är inte i bra slag just nu. Hade Ready for More haft två eller kanske till och med tre lopp i kroppen, då hade jag sagt att den antagligen skulle vara vinnaren. Men nej, jag tror inte att jag tror inte han kan slå Suratseputs just nu faktiskt. Värst emot ett Fire to the Rain. Fick ju äntligen vinna sist nu då. Och det sättet han vann på, jag tyckte det var himla snyggt. Alltså Örjan, han satt och finåkte över upploppet och han bara drog, lämnade de övriga. Och med lite tempo så tror jag att han blir väldigt farlig. Det är egentligen de som kan vinna. I första hand Suratseputs, i andra hand Fire to Rain och sen ja, om Ready for More har gått framåt väldigt mycket med det loppet då kanske, antagligen inte. Bakom det så är det ju bara skrällar eftersom det är bara streckat på de här tre hästarna. Då tycker jag att vi ska framhålla 7 Cantabs Fortune som också vann på ett bra sätt senast. Då var Sandra Eriksson, nu är det ju Kenneth Haugstad upp och det måste ju vara ett plus tror jag. Såg ju faktiskt i det loppet då som Sandra vann. Han fick inte sitta i fred. Han såg slagen ut i sista sväng. Men kom tillbaka och gick undan. Istället när nog de flesta, inklusive jag, trodde att det skulle bli förlust. Jag gillar det intrycket alltså. Tycker det var bra. 8 Cold Town ska vi också nämna. Han hamnade ju för långt ner senast. Avslutade bra då. Men jag var inte nära att hinna ikapp Fire to the Rain. Jag tycker väl egentligen att man skulle ha kört tidigare där. Adielsson, man kanske satt och väntade på att ja, det är final nästa start. Vi kör inte nu utan vi kör den här starten istället. Men ja, Frågan är vart han hamnar. Det är lite så va. Åttonde spår är ju inte riktigt bra. Speciellt inte i ett så här pass bra lopp. Kommer han vettigt på det så bör ju formen sitta i alla fall. Jag tycker nog att 4% är i underkant. Sista varningen tycker jag vi ska ge till Only One Winner.
Vann ju faktiskt en bronsfinal i fjol ifrån elfte spår, alltså från det här, i princip det här läget i alla fall. Var ju kanonbra då. Då gick den i rygg på KKDV. Lätt. Nu är det en gammal merit, men jag kan tänka mig att alltså ryggen på Cold Town, när den går, det, jag kan se ungefär samma scenario där faktiskt. Så klar första häst, Sörratse Puts. Gör man ett mindre system så tror jag man kan chansa på att spika den faktiskt. Det tycker jag nog. P75-2. Här tror jag ju väldigt mycket på Alfasta Vinci. Det är helt rätt favorit och jag tycker nog nästan att han är 45% nu. Jag tycker han är underspelad till det. Jag tror han har ännu bättre chans än det. Borde nog egentligen stå i kanske 60% för att vara rätt streckad. Den är ju lite knepig den här hästen och dålig Harpers. Men om man tittar på hur den har gått i karriären så ofta så har hans bra starter kommit i anslutning till varandra. Sen har det kommit någon sån där riktig genomklappning då. Och nu var han bra sist. Så då tror jag att det blir en ännu bättre prestation nu. Vi har inte fått skoinfon än, men vad jag har hört så är det barfota runt om som gäller. Och ja, jag utgår ifrån att det blir jänkarvagn och det är ju maxbalans på den. Jag tror den vinner. Helt enkelt. Och jag är helt inne på att spika den. Värst emot. Ja, det finns några som kan ställa till det, men jag tror egentligen inte på det. Dels är det 15 Amaro Boko då, som har två raka. På olika distanser dessutom, vilket är spännande. Har hittat stilen igen. Har en imponerande meritlista. Det ska vara den då, som ska kunna göra någonting. Vi ska naturligtvis nämna några till. På start, Sven Kronos. Första Adielsson, det tycker jag är spännande. Han är himla osäker den här hästen. Så spåret är ju inte optimalt, men Adielsson brukar ju få iväg dem bra ifrån volten. Den som är bäst på start, helt klart. Det är en del spel på Linus Vibb också och det kan väl kanske vara något. Goop är i bra form och Linus Vibb har ju faktiskt slagit Melby Viking. Nu är det länge sedan, men den har i alla fall gjort det. Och det är ju en merit, det måste jag ju säga. Övriga tror jag får jättesvårt. Spik på Alfa Stavinci, det är min lösning på det här. Tredje E3-finalen för Ston. Ja, det här är öppet. Verkligen. Alltså, favorit just nu det är ju Dixie Sisu. Jag tycker att det är fel. Jag tycker inte att det är rätt favorit. Jag hade faktiskt förväntat mig att det skulle sjunka ännu lite mer, men den är fortfarande 27%. Borde gå ner något mer. Kan kanske inte ens säga favorit när vi kör faktiskt. Jag tycker inte att den vinsten senast var så imponerande. Vann ju naturligtvis, men jag tyckte att det såg mer ansträngt ut. Att det var en svårare seger än vad det hade behövt vara med tanke på motståndet. Min första häst är Undine. Den var riktigt bra näst senast, framför allt. Även bra vid segern senast naturligtvis, men näst senast gick ikapp en så pass bra häst som Cadillac Go. Avgjorde ganska enkelt ifrån dödens. Senaste tog ledningen och slog delar av det här fältet som hon möter idag.
stegade undan på upploppet. Det här kan faktiskt vara en tänkbar spik om man vill spika sig ur det här loppet. Det kan det vara. Men det finns en till här som är riktigt bra, och det är Ryan Broline. Framförallt eftersom jag har hört att det kan bli jänkarvagn där, och jag tror att det är första gången faktiskt. Topptränare, toppkusk, bra spår, räknas. Jag tycker nog att faktiskt att med tanke på den informationen att det är ett tal i alla fall om jänkarvagn, jag har inte fått det bekräftat än, men det är snack om det i alla fall. Då tror jag nästan att man kan plocka bort Dixie Sisu ur det här. Jag tror att Undin och Ryan Broline är så pass mycket bättre så att Dixie Sisu inte har med det här att göra faktiskt. Det finns ju jättemånga bra skrällar här. Vi ska nämna några som jag tycker att man ska vara lite mer uppmärksam på. Då är det framförallt 5 Unstirred Drink. Alltså den spurtar som en fantom bakom Dixie Sisu senast. Var många längder efter när upploppet började. Men gick i kapp och han fick nog nästan bromsa för att inte köra upp i vagnen på Dixie Sisu. Så såg det ut. Nu var ju Dixie Sisu avstannande in i mål naturligtvis. Men det var en riktigt bra spurt alltså. Får den en smygresa så blir den livsfarlig, verkligen. Sen gillar jag också Sahara Goy. Var ju grym i fjol framförallt. Alltså har ju inte på något vis varit dålig i år, men i fjol var ju ännu bättre. Den har riktigt bra kapacitet, och det är ju den som har faktiskt har tjänat näst mest pengar här bakom Dixie Sisu. Läget är ju tråkigt, men den här gillar jag verkligen. Den gör ju aldrig ett dåligt lopp alltså. Någon mer? Vi ska notera att det är första Goop på 11 Fantasy River. Första Goop ska man ha respekt för. Det tycker jag definitivt. Här tycker jag att ni också ska hålla koll på ännu mer än vanligt. Hur ser det ut med skoinfon och andra utrustningsförändringar? Vilka maxar, vilka gör ändringar? För det är 3-åringar, de har inte gjort så många starter. En liten förändring i utrustningen kan göra väldigt mycket på prestationen här. Första häst Undine, därefter Ryan Broline. Sen är det ganska öppet. V75-4, klass 2-finalen. Jag har svårt att sätta en tipsetta här. Faktiskt, men jag blir riktigt nöjd med, för det finns minus på alla. Jag tycker väl egentligen att det är 2 som höjer sig. Dels 3 Cesar Sisu. Första Goop där också. Har ju ett bra spår dessutom. Och det här är en gedigen häst. Har väl... Jag tycker egentligen att den borde ha vunnit ännu mer än den faktiskt har gjort. Jag har fått en del tuffa lopp då. Man ska ju klara det också. Har det bästa läget utav Nurmos 2 kusar i loppet. Den är tidig, men det är bara andra hästen. Första hästen är 2 Takes 2 for a Tango. Den har alltså vunnit ifrån riktigt dåliga lägen. Nu har det varit 2 enklare lopp. Men senast så slog han av en så pass bra häst som Travant ifrån spets. Och det är trots att Travant fick bestämma hela loppet. Och dessutom alla segrarna är ifrån svåra lägen. Alltså vi snackar 12, 8 och 9 spår.
vid ett andra spår. Det är en stor fördel. Jag är inte jätteförtjust i Konrad Lugauer som kusk, men däremot så verkar stallet på gång. Tog ett par segrar här på V64. Ja, det, jag tror att formen är på gång där, och då ska den definitivt räknas. Och jag menar, den är spelad till hälften så mycket som Cesar Sisu. Det är, vill man spika sig ur det, så tror jag man kan chansa på Takes Two for a Tango. Jag kommer inte att göra det, för det finns fler som jag vill ha med. 7 Faloria Boko, den måste man nämna. Den var riktigt bra senast. Kom till dödens från ett svårt läge då, och gör ju loppet. Och blir slagen av Kalle Kalas, som har fått en perfekt ryggresa och får lucka precis. Det är nästan att Faloria Boko ändå håller undan. Nu var det sprint, men den prestationen, den var svettig. Någon mer? Kanske checken. Jag tycker nog att 8% är alldeles för lite. Alltså, den har 2 segrar på bra sätt. Den borde vara, ja, 10-15% i alla fall, trots läget. Visst, nu är det inte Adelsson som det har varit tidigare, men det är Kilsrum, och det ska gå lika bra. Den är given för mig, tycker jag. Det var skall faktiskt. 11 Håkliff. Här är väl starkast hästen då. Jag tror att den är starkare än Cesar Sisu också. Det är väl den, med undantag för just Cesar då, som kan kliva fram och syna ledaren ifrån dörrens och vinna det ifrån. Var ju inte så bra på Åby då. Men alltså, fick gå i dödens mot Le Miracle. Och jag menar, det är en riktig kanonhäst. Var bra på Boden. Räknas definitivt härifrån. Ja, det finns några kul skrällar till. 4 Las Neo som... ja, vi fick ju maxutdelning sist då på en smygresa. Ska få svårt. Maxklaff. Jag gillar 10-9 på en skogo, men det är ungefär samma där. Jag tror inte på Kalle Kalas här. Jag tycker det är fel distans. Visst, har en bra spetschans, men nej, jag tror inte att medeldistans mot det här motståndet, har det varit enklare motstånd, har vi varit en annan femma, men nej, jag tror inte att Kalle Kalas har med det här att göra. V75 5, bronsdivisionen. Vi har ju en tydlig favorit i White House Express, och den var ju naturligtvis bra sist. La en liten galopp, och i sant Örjan-maner så kommer han tillbaka och vinner med knappast möjliga marginal. Det var ju en kanonprestation naturligtvis, och det ska vara favoriter. Jag tycker väl ändå att det är ju värre emot nu, betydligt värre än den starten. Och jag gillar inte den här galoppen. Alltså, visst, det var en liten galopp nu. Det kan vara olycksfall i arbetet och hela den biten, va. Men det kan ju också vittna om att det är någonting som inte står riktigt rätt till. Det skulle kunna vara så att det blir en rejäl galopp istället. Att han inte sköter sig alls ifrån start, och då är han ju borta. Så nej, det lutar ju inte jag mig emot. Ska jag med på lappen? Självklart. Men jag tycker inte att det är en spik faktiskt. Jag tycker inte det. Min idé här, och den är väldigt lite spelad, den är 7% just nu, det är 1 Slide So Easy. Alltså, han har haft 2 skitlägen, 9:e och 11:e spår, och gjort
jättebra avslutningar. Och jag tycker inte det ser ut som att Fleming har kört max på honom heller. Han har säkrat andra priset helt enkelt. Läget är ju nu mycket, mycket bättre. Kommer få precis den resan som han behöver. Och med lucka så kan det här mycket väl vinna. Och positionen, ja, två top of the world lär spetsa. Jag kan inte se att det är någon som tar en längd på den. Den är också understreckad. Alltså top of the world har vunnit på den här distansen förut. Även om den är bättre på sprint. Har också haft, alltså de senaste fem starterna, 9, 9, 9, 12, 11 spår och ändå gjort det bra. Den är tidig. Och jag kan tänka mig att de svarar spets. Lite beroende på vem som ställer frågan. Naturligtvis då. Men ja, den kan räcka ifrån spets. Och då bör ju Slide så vis i få rygg. Rygg på topp of the world. Och det behöver inte alls vara fel. Ja, just döden så. Vem får vi där? Ja, antingen Cedorf, OMF eller Hero Sjöhammar bör hamna där. Släpper topp of the world till någon av dem. Jag tror det beror på när de kommer. Kommer de väldigt snabbt eller väldigt fort, då tror jag att Ulf Olsson släpper. Kommer de någonstans mitt i loppet, då tror jag nog att de får så vackert sätta sig i dödens. Ser inte att Olsson släpper i det läget. Cedorf, ja, de här är ungefär lika mycket sträckade, vilket jag tycker är lite tokigt. Det borde vara mer spel på Hero än Cedorf, och det är det faktiskt inte just nu. Cedorf slog ju på en galopp här på Bjerke. Och det är 21.40, 26.40 är ju hans distans, tycker jag nog ändå. Men den är väl den starkaste i det här gänget, så den som orkar göra jobbet. Ja, jag har väl inte fått någon riktigt bra förklaring på den galoppen heller. Jag ska kolla mer på det. Fem Hero Sjöhammar har ju två raka här. Och jag tycker den har varit bra. Alltså den har sett bra ut. Håller den formen så är den ju tidig naturligtvis. Den är bland de tre. Det bör den vara. Sen är det ju bara skrällar kvar. Förutom då Slides och Isis och Topp som jag redan har nämnt. Så tycker jag att det är två stycken till som man kan titta på i alla fall. Dels 6 digital kontroll. Robert Berg har bra form på stallet. Vann ju med en rykande spurt på Östersund dessutom. Var rätt bra på Boden också, tycker jag ändå. Har ju ett bättre läge nu. Hamnar den i ett vettigt slagläge så biter den spurten bra. Definitivt. Sen har vi nog ett lyxkryss. Men alltså 7 MT Insider. Nu är det Conti upp här. Det har varit Olle Alsén nästan varenda start. Och jag tror ju att det är ett jätteplus. Det tycker jag är spännande till 2% som jag står i nu. Står väl hårt inne i loppet då naturligtvis. Men ska man ha en skräll så varför inte? Sjätte. Då är det E3-final igen. Men nu är det hingstar av alla. Här har vi ju en kanonhäst i 2 Make the Mark. Som är favorit förstås. Och ska vara favorit dessutom. Och jag tror att han bara vinner. Jag var inne och kollade igen på hans starter. Och jag menar den starten han gör på Solvalla. Den är grym. Får dödens mot en annan av hästarna som är med i Mind Your Value VF.
får gå i dödens hela loppet. Så kom, när de där kommer till upploppet, så Olsson begär ingenting. Ingenting begär han. McNamara, han avgör själv. Olsson driver honom inte en millimeter. Man har satsat på det här, mot det här loppet, det är uttalat. Man har två växlar kvar att dra. Man kan gå barfota. Och vad jag har förstått så har man heller inte ryckt huvan än. Så man har ännu mer att hämta i den här hästen. Alltså vi har inte sett botten på Make the Mark än. Jag tror att vinstchansen, alltså nu är den i 59%, den har alltså gått ner. Jag tror att den här vinner i loppet 8 gånger av 10. Jag kommer att spika. Det, jag tror att han bara vinner. Det är bara bäst. Gör han om den prestationen på Solvalla, då, nej, då är det ingen som slår honom. Inte en chans. Ska man gardera? Ja. Då är det någon av de andra på framspår. Alltså 3 Policy of Truth, 4 Algotsonet, 5 Urchin och kanske 1 Louis Brodde. Som ska kunna ställa till det. Vi ska också nämna 9 MT Lebron. Det är första gop där. Och hästen är det verkligen inget fel på. Men jag tror att Make the Mark bara vinner där. Sjunde. Är det klass 1 final? Och ja, det här är inte lätt alltså. Jag ger faktiskt min tipsetta till 5 Västerbo exakt. Den vann senast efter en snygg styrning. Och jag tycker den är betydligt bättre än de 4% som den är sträckad på i alla fall. Det är en sak som jag är säker. Bra chans här. Kommer antagligen att få loppet, tror jag i alla fall. Slog Talassio och Legend Brodde i förra starten. Står bättre till. Och det är kuskförstärkning med Adielsson. Ja. Den här tror jag rätt mycket på faktiskt. Näst bäst. Eller den som näst mest på snarast. Det är ju 6 Tell Me A Story. Jag har fått tuffa lopp varje gång i princip. Men den här är riktigt bra. Jag räknar ju kallt med att Vejo har ställt i ordning till den här finalen. Den kan vinna ifrån dödens. Definitivt. Blir det inte för tufft så är Tell Me A Story långt framme här. Och det är helt klart en möjlig vinnare. Så det är de två i första hand. Sen tycker jag också att man ska sträcka 12 Ebony Boko. Spetsade från springspår senast och alltså det intrycket, han bara seglar undan, sitter och bestämmer och sen tackar för sig och åker ifrån de andra. Det var riktigt snyggt. Det är dessutom stall Västholm och jag tycker att de fortfarande håller en bra form. Den ska med och det är 6%, det är ett fynd faktiskt. Jag tycker man kommer ganska långt med de tre. Vi ska även nämna alltså 4 Okidoki Face, men jag tycker inte att den är riktigt så bra som alla andra verkar tycka. Alltså den vann senast, ja visst, men det var med maxklaff, man ska ju ha det också för att vinna naturligtvis, men ja, jag tycker ju inte att den ska vara andrahands favorit. Så bra var det verkligen inte. Har man
kanske 5 hästar, då ska den naturligtvis med. Men jag tycker inte att den är tidigare än så. Sen är det för mycket spel på våla för. Kontio istället för Kihlström, det är ett, på den hästen i alla fall verkar vara rejält minus. Jag tror inte att den har med det här att göra alls faktiskt. Man kan tänka sig ett Scarlet Rib. Spurtade bra bakom just Okie Dokie Face som vi pratade om tidigare. Kanske. Och sen så ska vi inte glömma 3 Otello Face. Som ju skrällvann senast. Och det ser ut som att det kan bli en ny skrällseger här. Tycker jag nog. Ja, ungefär så tänker jag. Bästa spiken. Ja, jag tror ju att Make the Mark är bästa spiken. Jag tror att den bara vinner. Sämsta favoriten. Ja, det är lite lurigare. Men jag säger nog ändå att det är White House Express. Jag tycker den är överspelad i förhållande till läge. Och jag gillar verkligen inte den där lilla, lilla galoppen. Som den tog förra starten alltså. Då så. Det var mina tankar. Lycka till med spelet. Och vill ni rygga mig så hittar ni mig som vanligt på Andelskungen. Bra, bra. Ta en kaffe på detta. Hörs. Hej då!